Hej och välkommen till Idrefjäll. Strålande sol, klarblå himmel, cirka 10 minusgrader nu på morgonen. Står och blickar ut över västsidan av Idrefjäll och ja, det ser riktigt härligt ut. Idag tänkte vi att vi skulle ta en liten längre tur på 15 kilometer. Ingen fortåkartur utan kanske lite mer motion eller ja, kanske bara egentligen ut och glida. Känner man att vi vill åka lite snabbare så vi har ju spåren här uppe på stadion. Platten 1 som ligger på 2,5 kilometer. Men det här Buresjöspåret som vi ska åka, det ligger på 15 kilometer. Det är markerat just med vit-röd. Och som ni ser så skymtar Nipfjället där borta mellan tallarna. Och det är dit vi ska idag, så häng med! Ja, vilken härlig dag. Fortfarande kallsnö ute, helt perfekta förhållanden. Ja, det här är inget problem att det ska räcka till vecka 17 då vi har finalen på Idrefjäll i våra pister. Det var allt från Idrefjäll och dess omgivningar den här veckan. Ha det bra så hörs vi nästa vecka igen.